Då var jag här då vid Vänersnäs kyrka. Det är alltså här som precis där under den treväggiga tillbyggnaden så ska det ligga ett jätteskelett på över 3 meter. 3,60 nästan 3,54 om man ska vara exakt. Så tidigare så gick detta huset då troligen bara hit fram. Där då byggde de till, eller vi byggde om hela huset. Och så 1734 så byggde de den koret där. Så detta innanför där, det är själva det som altaret är och hela det där botbänken och alltså det som alltid rituella sker inne i detta huset då. Det är lite lustigt att det ligger en nefil där under då. Och känner sig kanske trängd. Eller så, ja. Han kanske är borta. Anden alltså. Men skelettet ligger där. När de skulle bygga till då, så grävde de där. Och på några alnars djup hittade de detta ofantligt stora skelett. Och de skrev även om det då i Vänersborgs tidning, tror jag. Den hette. Men ja, det fanns ju tunnbladiga tidningar redan på 1700-talet. Så att jag skulle önska att man kunde göra så här lite grann. Inte öppet nu, men försöker här också. Det går nu inte. Så där. I alla fall. Här under då var det tidigare en ättebacke här. Det är därför det är så högt. Det är en stor kulle här. Och den har
tidigare alltså varit en kanske gammal forntida begravningsplats. Ja. Det är skillnad på en, två, tre, kanske fyra meter ner till vägen där. Så att de första byggarna då utav kapellet då på 1100-talet när de placerade denna placerade kapellet här, så då aktade de sig nog för att bygga över just den platsen där jätten låg. För det var säkert en hög där också som de senare då tog bort. Men sen då på 1700-talet så kanske de inte hade lika klart för sig vad som fanns här och vad som hade funnits här. Så att, men då hittade de det skelettet då. Och så mätte de det. Ja, och så skottade de igen sedan. Ja. Och det var de beräknade då att jätten hade varit vid pass 6 alnar och det blir ungefär 3,60 då. Så det. Där ser man då kullen, den gamla ett kullen. Så där.
den här jätten. Det, tyvärr så finns det, tror jag, inga sägner eller berättelser om han eller hon, honom eller henne. Så att den okänd jätte så vitt som jag vet. Men då skulle man kanske kolla på biblioteken här i Vänersborg och så. Men på nätet finns det i alla fall inget som säger någonting om någon jätte här, just här. Där borta ser man Dättern. En liten vik i Vänern. Ja, så ser det ut i alla fall. Nu är det denna kullen. Det är ett bastant trä. Måste vara. Jag vet inte. En. Det är nästan 2 meter i diameter.